Sofia var en vacker ung kvinna, men hon såg det inte själv. Hon levde ett lugnt och enkelt liv. Hon arbetade varje dag i ett litet bageri för att hjälpa sin familj. Hon vaknade tidigt varje morgon och gick och lade sig trött varje kväll. Detta var hennes liv och hon accepterade det utan ilska eller drömmar om något mer. En dag förändrades hennes liv. En ung man steg in i bageriet. Hans namn var Louis. Han kom från en rik familj och alla i staden kände till hans namn. Hans familj ägde stora hus, dyra bilar och hade mer pengar än de behövde. Den dagen kom Louis ensam och bad om en chokladmuffins. Nästa dag kom han tillbaka. Sedan kom han igen och igen. Snart började folk prata. De undrade varför en rik ung man fortsatte att komma till ett så litet bageri. Vissa trodde att han hade gått vilse. Andra trodde att något var fel. Men Louis visste exakt varför han var där. Efter en tid började Louis prata med Sofia. Han frågade henne vad hon tyckte om, vilken musik hon gillade och om hon tyckte om att läsa. Sofia kände sig osäker. Hon frågade honom varför han ville prata med henne. Louis log och sa att hon var annorlunda än alla andra. Hans ord stannade kvar i hennes tankar, även om hon inte fullt ut förstod dem. Efter 2 veckor sa Louis något överraskande. Han berättade för Sofia att han tyckte om henne. Hon visste inte vad hon skulle säga. Hon var fattig och han var rik. Hon undrade om han skämtade med henne. Men nästa dag sa han det igen och berättade att hans känslor var äkta. Från den stunden kändes allt annorlunda. Sofia kände en värme i sitt hjärta, men hennes tankar var fyllda av rädsla. Kunde någon som han verkligen bry sig om någon som hon? Skulle hans familj någonsin acceptera henne? Var detta kärlek eller bara en dröm som skulle sluta i smärta? Sofia visste inte svaren. Men hon visste att något hade börjat, något som skulle förändra deras båda liv. Till en början visste ingen om dem. De pratade tyst, skrattade tillsammans och delade sina historier. Det kändes ärligt och speciellt. Men hemligheter varar inte för evigt. En morgon kom Louis inte till bageriet. Sedan gick ännu en dag och en till. Sofia blev orolig. Hon undrade om han hade glömt henne eller om hon hade gjort något fel. På den 4:e dagen kom Louis tillbaka. Han såg allvarlig och trött ut. Han berättade för Sofia att hans föräldrar hade upptäckt deras relation. Hennes hjärta kändes tungt medan hon lyssnade. Louis förklarade att hans föräldrar var mycket arga. De sa till honom att han inte längre fick träffa henne. Om han stannade med henne skulle de sluta hjälpa honom. Han skulle förlora sina pengar, sin utbildning och sin plats i familjeföretaget. Sofia kände en djup smärta men sa ingenting. Sedan berättade Louis att han inte brydde sig och fortfarande ville vara med henne. Istället för att känna sig lycklig blev Sofia rädd. Om han valde henne skulle han förlora allt. Hon sa till honom att han inte behövde offra sin framtid för hennes skull. Men Louis såg henne i ögonen och sa att hon var hans framtid. Hans ord var fulla av kärlek, men de bar också på en stor risk.
Nu stod de båda inför ett svårt val. Louis var tvungen att välja mellan kärlek och rikedom, mellan Sofia och sin familj. Och Sofia var tvungen att fatta ett ännu svårare beslut. Skulle hon låta honom kämpa för deras kärlek? Eller skulle hon gå därifrån för att skydda honom från att förlora allt? Det fanns ytterligare ett problem. Någon annan såg dem. Det var en flicka som ville ha Louis för sig själv och var redo att göra vad som helst för att ta honom tillbaka. Dagarna gick och Louis fortsatte att komma för att träffa Sofia även när hans föräldrar sa åt honom att sluta. Varje gång han lämnade huset förhörde de honom. Vart ska du? Träffar du henne fortfarande? Louis förblev tyst. Han ville inte ljuga, men han ville heller inte lämna Sofia. Samtidigt var det något annat som förändrades. Claudia, en rik flicka från Louis värld, började också ställa frågor. Hon hade tyckt om Louis under lång tid. Deras familjer ville att de skulle vara tillsammans. Alla trodde att de en dag skulle gifta sig. Men nu tillbringade Louis sin tid med en fattig flicka från ett bageri och Claudia kände sig arg och svartsjuk. Claudia kände sig rädd. Tänk om Louis verkligen älskade Sofia. Tänk om han aldrig kom tillbaka till henne. Dessa tankar fyllde hennes huvud och hon började planera. En dag gick Claudia in i bageriet och beställde en kaffe. Sedan tittade hon på Sofia och talade med kall röst. Hon sa att Sofia inte hörde ihop med Louis. Sofia förblev tyst, men hennes hjärta slog snabbt. Claudia fortsatte. Hon sa att Louis hade en ljus framtid men att Sofia inte hade det. Hon frågade om Sofia verkligen ville förstöra hans liv. Den natten kunde Sofia inte sova. Claudias ord stannade kvar i hennes tankar. Kanske hade hon rätt. Kanske orsakade Sofia bara problem. Nästa dag kom Louis till bageriet med blommor. Han log och sa att han ville att Sofia skulle träffa hans vänner. Men Sofia såg ner och sa att kanske borde de sluta träffas. Louis blev chockad och frågade varför. Sofia sa att hans liv var fullt av möjligheter medan hennes var litet och enkelt. Hon sa att han skulle förlora allt på grund av henne. Louis sa igen att han inte brydde sig, men i Sofias hjärta var Claudias röst starkare. Hon kände att hon inte hörde hemma i hans värld. Sedan blev allt värre. Louis far tog ifrån honom hans bil, hans pengar och hans telefon. Han sa till Louis att om han ville leva som en fattig man så fick han göra det. Nu hade Louis ingenting. Han gick till bageriet för att träffa Sofia. Han såg trött och bruten ut. Sofia kände en djup smärta. Hon trodde att han förlorade allt på grund av henne. Louis sa att det var hans eget val, men hennes hjärta var fortfarande tungt. Medan allt detta hände berättade Claudia en lögn för Louis föräldrar. Hon sa att Sofia utnyttjade Louis för hans pengar. Louis mamma grät och hans pappa blev ännu argare. Louis sa att det inte var sant, men hans föräldrar lyssnade inte. Tilliten försvann på alla håll. Sofia slutade lita på sig själv. Louis slutade lita på sin familj och Claudia kände sig nöjd. Men något oväntat var på väg, något som skulle förändra allt igen. Louis gav inte upp.
Även utan pengar, bil eller sin familjs stöd fortsatte han att komma för att träffa Sofia. Men Sofia förändrades. Hon log mindre och pratade mindre. Hennes hjärta kändes tungt. Varje dag frågade hon sig om hon borde släppa honom för att rädda hans framtid. En natt skrev Sofia ett brev. I det skrev hon att Louis hade en stor framtid och inte behövde henne. Hon skrev att hon älskade honom, men att hon inte kunde vara orsaken till att han förlorade allt. Hon lämnade brevet på bageribordet och gick hem utan att vänta på honom. Nästa morgon hittade Louis brevet. Han läste det en gång och sedan en gång till. Han grät inte, han sa ingenting. Han gick helt enkelt därifrån. Samma dag höll Claudias föräldrar en stor fest. Många rika familjer och viktiga gäster var där, inklusive Louis föräldrar. Claudia bar en vacker klänning och berättade för alla att Louis skulle komma tillbaka till henne den kvällen. Folk väntade, men Louis kom aldrig. Claudia fortsatte att le och sa att han skulle komma snart. Men hon hade fel. Långt bort från festen gick Louis mot bageriet, inte för att köpa mat utan för att hitta Sofia. När han kom fram till bageriet var det stängt. Han väntade utanför. Efter 2 timmar kom Sofia tillbaka för att hämta sin väska. Hon såg Louis och frågade varför han var där. Louis visade henne brevet och sa att hon inte kunde välja hans liv åt honom. Han sa att han valde henne, inte pengar, inte fester och inte lögner. I det ögonblicket kände Sofia något som hon inte hade känt på många dagar. Hon kände hopp. Tillbaka på festen hände något annat. Louis mamma hittade ett röstmeddelande på Claudias telefon. Claudia hade glömt att radera det. I meddelandet sa Claudia att Sofia bara var en fattig flicka och inget riktigt hot. Hon sa att hon skulle skrämma Sofia så att hon skulle lämna Louis. Louis mamma lyssnade i tystnad. När meddelandet tog slut tittade hon på sin man och sa att de hade gjort ett fruktansvärt misstag. Allt var på väg att förändras, även om ingen visste hur. Nästa morgon hände något överraskande. Louis mamma gick till bageriet. Sofia höll på att städa disken när hon såg henne. Hennes hjärta började slå snabbt. Hon trodde att Louis mamma hade kommit för att varna henne igen. Men Louis mamma såg inte arg ut. Hon lade ett litet brev på bordet och sa att hon hade hittat det. Sofia öppnade brevet och kände genast igen det. Det var avskedsbrevet hon hade skrivit till Louis. Louis mamma sa att Louis hade gett henne brevet dagen innan. Hon sa också att han älskade Sofia djupt. Sofia stod stilla, förvirrad och visste inte vad hon skulle säga. Sedan talade Louis mamma igen. Hon sa att hon hade lyssnat på ett röstmeddelande på Claudias telefon. Sofia lyfte långsamt blicken. Louis mamma förklarade att Claudia hade planerat allt. Hon hade ljugit och försökt driva bort Sofia. Hon sa att Sofia inte utnyttjade Louis utan försökte skydda honom. Sofia kände sig chockad och osäker. Var detta verkligen sant? Var hon äntligen förstådd? Sedan sa Louis mamma något som förändrade allt. Hon sa att de hade haft fel. Hon sa att hon hade dömt Sofia bara för att hon var fattig. Hon sa att Sofia var
rik på något som deras familj inte hade. Hon sa att Sofia hade ärlighet och ett gott hjärta. Tårar fyllde Sofias ögon, men hon förblev tyst. Samma dag blev Claudias lögner kända för alla. Röstmeddelandet delades med många människor, inklusive hennes vänner, familj och skola. Folk började ifrågasätta henne och se på henne på ett annat sätt. De frågade om hon verkligen hade försökt skilja Louis och Sofia åt. De undrade om personen hon visade för världen var falsk. Claudia sa ingenting. En vecka senare lämnade hon staden och kom aldrig tillbaka. Men den största överraskningen hade ännu inte kommit. Louis far, en man som nästan aldrig ändrade sina beslut, gjorde något ingen hade väntat sig. En morgon gick han in i bageriet. Hans ansikte var allvarligt när han sa: "Jag behöver tala med er båda." Sofia kände sig nervös. Louis förblev tyst. Sedan började hans far att tala. Han sa att när han var ung älskade han en flicka mycket, en flicka som Sofia. Men hans egen far tillät honom inte att gifta sig med henne och han förlorade henne för alltid. Han sa att den smärtan hade stannat hos honom hela livet. Han såg på Louis och sa att han inte ville att hans son skulle lida på samma sätt. Louis och Sofia såg på varandra i chock. Kunde detta verkligen vara sant? Sedan sa Louis far något som förändrade allt. Han sa att han inte brydde sig om att Sofia var fattig. Han sa att hon var ärlig, godhjärtad och stark och att det var de egenskaper som deras familj verkligen behövde. Från den dagen kändes allt annorlunda. Människorna som en gång sa nej sa nu ja. De som försökte skilja dem åt var borta. Bageriet kändes fullt igen, inte bara av bröd och kakor utan av hopp. 3 månader senare hade livet förändrats mycket. Sofia och Louis var fortfarande tillsammans. De bodde inte i ett stort hus. De ägde inga dyra saker. Men de kände sig lugna och lyckliga. Louis började arbeta i bageriet tillsammans med Sofia. Han lärde sig att baka bröd, kakor och muffins. Människor kom till bageriet inte bara för maten, utan för berättelsen. De pratade om den rike unge mannen som valde kärlek framför pengar och den fattiga flickan som förblev stark. Vissa människor trodde på berättelsen, andra tvivlade fortfarande. Men Sofia och Louis brydde sig inte, de var lyckliga. Louis föräldrar började besöka bageriet varje lördag. Hans mamma låg alltid och sa att hon var stolt över dem. Hans pappa var oftast tyst, men en dag såg han på Sofia och sa tack för att hon inte gav upp. Sofia svarade inte, men hennes hjärta kändes varmt. En dag kom ännu en överraskning. Louis far gav honom ett brev. Inuti fanns en liten lapp med en enda mening. Där stod att familjeföretaget var hans om han fortfarande ville ha det. Louis kände sig osäker och tittade på Sofia. Sofia log och sa att han inte längre behövde välja. Hon sa att han kunde ha både kärlek och en framtid. Louis log tillbaka och sa att det inte bara var hans framtid, utan deras tillsammans. Sofia såg sig omkring i bageriet, på människorna där inne och på Louis.
Hon mindes den första dagen de möttes, när han bara bad om en chokladmuffins. Nu delade de något mycket större. Kärlek, tillit och respekt. Ingen kunde ta det ifrån dem. Claudia var bara ett minne nu. Det fanns inga fler lögner och inga fler spel. Vissa människor sa fortfarande att deras kärlek inte skulle hålla. Men varje morgon när Sofia öppnade bageriet och Louis tände lamporna visste de sanningen. Kärleken hade vunnit. Inte för att den var lätt, inte för att den var perfekt, utan för att de valde den varje enda dag. Många människor tror att pengar är det viktigaste i livet. Men pengar kan förloras. Kärlek kan inte det. Louis hade en gång allt, men han var inte lycklig. Sofia hade väldigt lite, men hennes hjärta kändes lugnt och fullt. Sann kärlek betyder att vilja det som är bäst för någon, även när det gör ont. Sofia försökte gå därifrån för att skydda Louis. Louis stannade för att skydda deras kärlek. Kärlek handlar inte om dyra gåvor eller stora hus. Den handlar om att välja varandra när livet blir svårt. Om någon älskar dig för den du är och inte för det du äger, då är det äkta kärlek.